Skitsamma. Han är från Öla. Och där ja, om du vänder dig om, så håller du den ända. Så tar jag den här. Det är precis som en färdigpils. Titta vad fina tampingar man har haft där. Och tillbaka. Då känner du in honom. Kanta lite. Åh, ja, jättebra. Tänk att det är varmt för fan. Loss. Akina son. Plan B har han med sig själv. Loss. Nej, en gång går jag på. Kommer det därifrån, Nina? Jag vet inte. Det är från pappan. Från uppfödaren. Det där var fegt, hörde du, grunden. För jobbet med dig. Ungefär. Gå halva sträckan mot overallen.
sätt häften på framför overallen. Ja, beröm din hund nu. Vad duktig kille. Steg runt blåpinnen tillbaka sen. Japp, japp. Varsågod. Gå halva sträckan mot övre delen av skramlet. Sätt dig på hög, beröm hunden nu när han kommer. Du måste ge 2 pluspoäng. Koppla lös din hund. Man går halva sträckan mot det vänstra spärret. Ställa ansikte mot ansikte. Häften på. Börja prata, lägg in hundens namn.
Kalla på din hund då. Han hörde inte. Kalla på din hund. Ja, prata på. Ja, så ta av huvan nu. Innan spöket får dåndämpen. Då går du till nästa, tar av huvan på den. Akta. Han tröttar inte ut honom. Inte hund, men... Hej!